Tjena, tjena. Stasse Solis här. Jag är här för att dela ut pris till SHLs schysstaste spelare säsongen 2023-2024, Linus Johansson. Jag har känt Linus i flera år, ända sedan hans dagar i Djurgården, och jag har lidit tillsammans med honom på hans bröders sommarträning. Eller, det var jag som led, det var inte någon av dem som led, kan vi säga. När jag trodde träningen var över, för det var då jag höll på att stupa, då fick jag höra att ja, men sådär, då var uppvärmningen klar och då ska vi ta och köra på riktigt nu. Jag vet inte hur Linus kommer reagera. Han har ingen aning om att vi är här och ska ge honom det här priset. Så att vi ska bara hålla koll så att han inte ser oss. Vi ska gå och överraska honom alldeles strax. Vi har haft det här under många år och så varit lite slappt med det. Och nu är det tillbaka med just hur viktigt det är att använda halsskydd. Ja, utrustningen är ju en del. Och som sagt, vi har fått bukt på bättre och bättre. Nästa del är väl just... Du ska dela ut ett pris. Ja, Linus Johansson från Färjestad. Vilken skräll. Tja, gubben. Ja, vad gör du? Ja, du. Det kan man tänka. Kan du gissa vad det är? Ja, det är inte bästa spelare. Linus 180 kilo squats Johansson. Motiveringen lyder: den 31-årige Färjestad-kaptenen är ett föredöme både på och utanför isen med sin ärlighet och uppriktighet gentemot motståndare, domare och supportrar. Linus Johansson är årets schysstaste spelare i SHL 2023-2024. Ja, vad roligt. Tack, gubben. Grattis, gubben. Vad är det för något? Det känns ju som du väger guld, eller? Så här chockar jag inte blivit på länge, alltså. Vad snygg. Jag försöker ju vara snäll. Inte på planen, men utanför planen, liksom. Vad tror du, Linus, har blivit från oss då? Ja, jag tror att många ser honom som en ledare för sitt lag. Mm. Att han alltid går i bräschen. Det är alltid 100%. Och kan väl känna här när man har haft honom som lagkamrat här under några veckor under säsongen, så är det kul att få se det på nära håll. Liksom, att han är en kille som bryr sig om alla och han visar verkligen vägen. Ja, verkligen. Man får ju den känslan i Färjestad, samma som här, liksom, att han är en ledare för allt och alla där ute. Och även för hockeyn också. Han är lätt att prata med på isen, även om det han alltid vill vinna till varje pris. Så, även om man är motståndare så är han schysst. Mm. Och sen här i landslaget så tar han verkligen hand om alla och ser till så att alla får säga sitt. Och, han är ju rolig också. Han är liksom, kan garva och skämta lite och sådär. Jag vet inte om du har haft några duster med honom runt målen eller så. Det är inte så, brukar inte vara så kul. han är ju stark och intensiv och jag får ju mycket tekningar och sådana där. Ja, det kan jag tänka mig. Han är ju en spelare man alltid behöver hålla koll på. Så att, det är verkligen välförtjänt att han blir tilldelad priset. Ja, verkligen. Jag röstade faktiskt på Linus också. Så att, det kanske var min som avgjorde, jag vet inte. Eller så vann han överlägset. Men... han är också världens längsta klubba där ute. Ja. Det är väl det enda som inte är snällt med. Ja, nej, exakt. Det är den som kommer och stör hela tiden. Nej, han är en grym kille och jag har fått haft några delarum med han några gånger på landslaget och sådär. Han tar verkligen hand om en även då också. Han stoppar om en på kvällarna, så att, jag förstår verkligen varför han vinner det här priset. Och han är verkligen en grym kille. Alltså. Det tänker jag väl på sen, just att man respektera spelare man möter, och som jag sa det innan, men just med slutspel, nu rök vi 4-0 i matcher, vilket var katastrof och det var inte så roligt, men just att man kan ge beröm till andra laget och man vet ju att ja, man får tillbaka det om man är en schysst människa. Tror jag faktiskt. Jag tycker det är jäkligt fint att kunna tacka för en god serie eller bra matcher hela tiden. Du är en schysst människa. Det kan jag gå igång för. Ja, det kan du. Jag vill spela hockey mot dig, men... Då hade du inte tyckt det. Nej, det hade jag inte. Nej, faktiskt inte. Men efter slutsignal hade jag varit kul. Ja, jag tror det. Det tycker jag är fint. Det tycker jag alla ska göra. Sjukt alltså.